Vänta, vi ska dricka järn nu. Utan, här är... Det här är det här är Angela som är... The poison. Det är Angela som är chefen här och tvingar oss att dricka. Ja, nu dricker vi. Det här är alltså någon ängeldropp. Okej, vi försöker... Här är då Lindberg och Svetlampan och Kamex Sparkling Vodka. Det är lite farligt. Okej, skit i det, vi dricker upp. Kul att ni kunde komma och se som han var. Vänta, har du min flaska där? Okej, nu står det. Skål! Ha ha ha!